brukar ni fråga varför? Ja. När det går tillräckligt långt så kan man begära. Ja. Precionita samarbetar med Arbetsförmedlingen. Och där är vi styrda i många delar i de här programmen. Men det som gör Precionita lite extra, det är just detta att vi jobbar ifrån en helhetsperspektiv. Om man inte ser och hör hela människan så kan man inte hjälpa. Och det är där som är vår styrka, det är där som ligger vår grund. Att vi möter varje människa ur ett helhetsperspektiv. Och det betyder med all den historia man har med sig. Även om det inte alltid är vårt uppdrag, så är det vår absoluta målsättning att se och höra varje människa och hjälpa utifrån där de befinner sig. Men det här med dialekter kan vara svårt. Därför att när man ska lära sig ett nytt språk som svenska så kan det vara problem. Vi utgår från varje person, deras individ. Vad vill de? Vad kan de? Och utifrån det vi ger dem verktyg och vi har kontakter som kan hjälpa dem att få det jobbet de vill ha. Vi skapar en social samvara. Vi känner varandra, för om jag ska hjälpa dig så måste jag lära känna dig, annars kan jag inte hjälpa dig på bästa sätt. Om jag inte vet vad du är för mig, så går det inte att hjälpa dig. Du måste veta mer om dig. Vad vill du? Vad har du för dröm? Vad vill du? Vad vill du inte? Det är lika viktigt. Jag är bra. Utom. In the vegan! Oj! Precionita erbjuder ett program som kommer att hjälpa folk att komma ut och arbeta. För vi är också medvetna med vår egna erfarenhet att ibland när man slutar arbeta kan man faktiskt sluta leva också. Man på sånt sätt skapar en ny rutin att sitta hem och ha det svårt att komma ut och hitta arbete igen. På grund av blighet eller sätter upp ett ny livsstil som man blir så upptagen att det finns inte tid att gå ut och söka efter jobb. Vad man kan förvänta sig, ja, det är ju ett mångfacetterat program. Vi har olika programpunkter. Vi har arbetsträning, vi arbetar i grupper, vi arbetar med individuella coachsamtal och vi har också hela tiden språkträning. Det är viktigt. För att komma ut på den svenska arbetsmarknaden så måste man prata svenska. Så är det. Så vi pratar vardagssvenska. Och det vill vi att alla ska lära sig. Och sen så de allmänna reglerna som finns på den svenska arbetsmarknaden. Det håller vi bort. Om man vill ett arbete, om man vill ha ett arbete så måste man ha basic, man kan säga. Vad är grunden till detta? Det är kortet, svenska, åtminstone att kommunicera andra. Jag behöver inte svenska flytande, men att förstå vad de säger och kan klara mitt jobb. Och sen den tredje så, körkort. Vad gör du sjunga, Barbro? Vi är musikant, vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi kan dansa bufferalla. Vi kan dansa bufferalla. Vi kan spela fiol. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet. Om ni väljer Precionita så välkomnar vi er med öppna armar och med en ärlighet som ni förtjänar. För ni förtjänar allt som är bra.
Pretium Vita står för värdigt liv på latinska. Och det är varje människas rättighet. Ja, man kan ju komma hit med ett blankt kort. Man kanske inte alls vet vad det här är. Men man kan också göra så här att man har hört andra som har varit här. Det är ju den bästa reklamen man kan ha. När man hör att andra har lyckats och andra har blivit hörda och sedda här i det här programmet. Vi är aktiva här. Vi har massa nyheter här. Varmt välkommen. Ja, oh, mycket bra. Mycket bra. Pretium Vita, mycket bra. Mycket bra. Att man kan bli blyg och behöva lite träning att komma ut och träffa nya människor och ha samtal med arbetsgivare. Det är det som vi försöker hjälpa människor med. Välkommen hit. Ja, jag skulle säga så här, välkommen. Gör ett studiebesök. Se vad du ser. Och lyssna på de som har varit här. De vet. Men kom framförallt hit och träffa oss. Vi lovar att berätta allt vi har. Det är också så att trivs du inte, kan du byta. Fullständigt rätt har du. Välkommen. Allo, Sala. Talana. Anna, välkommen.